Här ska jag visa hur det ser ut runt Stora Delsjörundan i naturreservat Delsjöområdet. Ett område som är skyddat sedan 1984. Jag startade här på parkeringsplatsen vid Bratteklevs udde, ungefär 1 kilometer öster om Delsjömotet. Jag gick rundan med sols. Här följer man även Bohusleden. Hela slingan går på sån här tråkig grusväg. Tråkig enligt mig alltså. Men göteborgarna älskar att gå på de här vägarna. Du behöver inte ta med dig någon bänk hemifrån att rasta på. Här finns det hur många som helst längs med slingan. Och som vanligt smiter jag gärna in på någon av alla de små stigar som följer nära in på vattnet. Nu hade jag gått så här och kommit upp till badplatsen. Den här biten var relativt kuperad. Även kilometern efter badplatsen är något kuperad. Här vid badplatsen kan du också med fördel parkera. Här finns det gott om parkeringsplatser.
befann jag mig på bron mellan Stora och Lilla Delsjön. Och från badplatsen hade jag gått så här. Här svänger Bohusleden av upp emot Skatås. Direkt efter bron valde jag att lämna slingan och gick in på en stig till höger över berget. Det var lite kuperat, men det blev fint när man kom ner till vattnet. Jag har kommit ut på slingan igen och tagit mig fram till vindskyddet som ligger så fint över Lilla Delsjön. Även här, när slingan har lämnat mossen, finns det fina stigar på höger sidan. Och så här går slingan ifrån bron till vindskyddet och över myren, mossen. Och här gick jag in på stig till höger så att jag kom ut på udden. Nu hade jag heller inte långt kvar upp till parkeringsplatsen.